redan idag så har vi vår stora hamn i Göteborg, flygplatsen på Landvetter. Det ligger alltid utanför våra kommungränser. Vi har, som någon sa, en gång inte femsamt, vår opera ligger i Göteborg, Göteborgarnas djurpark i Borås. Vi måste ha det här utbyggt. Så att vi ser fram emot den fortsatta diskussionen. Sen är det väl alltid så, det är väl kommunernas roll här att säga att det borde gått lite fortare, framförallt för att hjälpa djur med oss. Så att det kommer du säkert få höra i diverse olika omskrivningar. Ja, så är det nog, men nu ska jag inte fastna i åtgärdsplanarbete, men det har trots allt en relation till oppositionens alternativa budget. Jag har varit oerhört noga med att det är lokalt och regionalt förankrat, vilket gör att de planer som nu ligger, eller de projekt som nu ligger i planen, vid de hearings vi har haft med involverade från alla partier, från olika nivåer och från näringslivet. Nåväl, vad i detta tycker ni då ska förändras, bytas ut och plockas in något annat? Allt i syfte då, med tanke på din fråga, att min kommun först. Då var svaret, nej, det här är en bra balansgång mellan väg, järnväg, mellan de små vägarna och bärighet upp till att förbättra järnvägen och 1000 punkter. Jag känner mig oerhört trygg med den processen och det arbetssättet, för att det gagnar att de här projekten kommer till att genomföras så att vi får slut på alla dessa luftslott som jag har faktiskt att åka runt och lösa upp eller finansiera. Och det är, tror jag, oerhört viktigt. Här har många knutit an med varandra i medfinansieringar och i olika avtal. Och det är garanten att inte de här projekten som ligger i åtgärdsplanen inte byggs ut eller skjuts framåt i tiden, utan att de faktiskt ska genomföras. Jag har ju frågat vad göteborgare ska göra i Borås. Vad tänker du om det uttalandet idag? Jag förstår poängen i att man plockar ut ett uttalande, men det var ju naturligtvis åter tillbaka till att vi har lägger så stor kraft vid det oseriösa förslag i en åtgärdsplan som handlar om att investera i höghastighetsbanor. Och om argumentet är från oppositionen att man ska satsa på höghastighetsbanor för att lägga ner flygplatser, då är naturligtvis inte 60 kilometer järnväg en lösning, då är det inte ett seriöst svar på det man försöker lura in folk i. Mm. Men det är ju fortfarande folk som är sura över det där uttalet. Morgan Hjalmarsson, kan du komma hit? Kom nu. Morgan Hjalmarsson, kommunalråd till exempel, han som twittrar om det. Nu är det fortfarande vad menar med det. Det var ett citat som var väldigt djupt. Det är en ganska så som det är att skriva så i tidningen. Och jag har inte upplevt så här att ta tillbaka uttalandet. Så jag tycker att det vore smått att gjort det här. För att förändra lite grann om det är viktigt att det är att det är att det gäller. Det var inget annat. Men sen det med infrastrukturen och snabbt och så vidare. Det kan vara annat. Men det specifika uttalandet från hur det vill säga. Det var inte bra. Vi kan ju skapa en debatt om det här. Det uttalandet har mycket tydligt samband med presentationen av en höghastighetsbana och en höghastighetsbana där man säger att man ska satsa på ett höghastighetsspår. Jag tycker det är oerhört olyckligt att du eller andra boråsare tolkar det som att jag skulle vara emot Borås. Jag har väl varit i Borås hur många gånger som helst på en massa andra studiebesök förutom det jag gör idag. Så att jag vill nog återigen betona vikten av att man sätter saker och ting i sitt sammanhang. Och då är det inte seriöst att säga att man satsar på höghastighetsbanor för att finna lösningar för att ersätta flyg och sedan så är det egentligen ett snabbspår.